Mitt namn är Isa Forsberg. Jag kommer till alliansloppet Action Week. Jag ska köra short track maraton. Man vet ju att OS är det största inom sprint i kanot. Men inom maraton, då är det Norge mot Sverige. Och Norge har inte en chans. Ja, jag heter Joakim Inberg och jag kommer tävla i short track maraton kanot på alliansloppet Action Week. Och ja, vi har väl tänkt att visa norrmännen vilka som bestämmer. Och de är ganska kända för att inte ens ta sig till mållinjen. Så vi får se om de fixar det här på det här 2-kilometersloppet eller inte. Jag heter Emil Svensson och jag kommer till Nation Challenge och kommer tävla i short track. Och Norge kommer inte på världskuppen, de dök inte upp. Så vi får se om de hittar till starten i Trollhättan. Emma Andersson heter jag. Jag ska tävla i Trollhättan på short track maraton. Norge, ni är välkomna till Sverige. Jag ser fram emot en grym tävling och ja, ni får svårt att slå Sverige tror jag. Ja, mitt namn är Emil Torstensson. Jag ska representera Sverige på short track-loppet i Trollhättan. Det ska bli jäkligt kul nu att visa norrmännen vart skåpet ska stå. Jag heter Julia Seger och jag kommer till Trollhättan och ska köra en nationstävling mot Norge. Och så skulle jag säga något bra om Norge och tyvärr har jag funderat länge men jag kommer inte på någonting. Jag heter Daniel Halmén och jag är coach för Team Sweden. Jag ser fram emot väldigt mycket att åka till Nation Challenge i Trollhättan och slåss om poäng i kayaking short track. Vi åker dit med ett riktigt bra och stort lag och jag ser också fram emot att få ge Norge ganska mycket smisk.